sitter och kollar. Det går ett varv och kollar. Alltså den här skulle man ju haft till våran kräftskiva. Okej. Jag vet inte. Nu sa han god. Va? Den var god. Det var den jag köpte. Jag vet inte vad man ska köpa till han. Har du smakat den här? Den. Jag skulle nästan be att smaka på den, för den är så god. Ja, det är en av de godaste ostarna de har. Ja. Så gärna en sån till oss också. Men vill, ska vi fråga om vi får smaka? Ja, får man smaka? Har du någon bit? Det här var ganska väl på det. Ja. Det här. Det här är min absoluta favoritost. Det är den magra versionen också. Mm. Mm. Ska vi ta en till din pappa? Mm. Det tyckte om den. Den är bäst. Jag älskar den. Det är kul att hitta något som man verkligen inte tror om. Ja. Ja, och så fyra som är här. Vi ska inte... Ja, det kan jag. Jag trodde, tänkte vi kunde ta från Stockholms. De är ju från Tidaholm. Mm. Det är väl lite roligare, tänker jag. Vilka har vi köpt? Vi har köpt den, den. Den här behöver vi inte. Mm. Den och den. Och vilken då? De tre. Så. Den köpte väl du, det var den du tyckte om, va? Så.
fint det här, då är vi klara på osterian. Så nu ska vi åka bort till mamma och loppisen. Hon har bara fått vara där i 28 minuter, så vi lär få vara där en stund till. Jag är inte säker på att man faktiskt får ställa sig precis bakom här. För nu blir det iväg till loppis. Den bästa loppisen i Falköping. Röda korset. Och sen tror jag hon vill iväg till Netto. Och sen blir det hem för att laga mat. Köttfärs och spaghetti tror jag det ska bli då. Det är gött. Bye. Det var typ hur bra som helst. Och visst var de bra? Ja. Det ser ju så på mig. Men det tyckte jag var lite coolt ändå. Jag har två par till. Prova på.
Men de kurser på mig. Jag tycker de var väldigt fina. Va? Ja, det vet jag. De var fina. Såna. Spelar ingen roll. Jag vill åka ner. Ja, precis. Varför frågar du mig då? Ja, men för att han blir så arg om jag säger att jag vill. Sitt jag körde, då skulle jag vara smidigt. Då kom det en gubbe utifrån en affär. Det var faktiskt enkelriktat här. Jaså? Oj då! Fick jag köra över tullet sen uppe. Men där får man inte ens köra. Nej, jag vet inte. Men när man sa det så gör det. Ja, men alltså har man vilat bort sig så pass, ja, så du kommer ju ingenstans. Nej. Jag har inte lite mycket att tänka till här. Hej!
filma mig. Du måste filma mig. Så här virkad spets som jag ska göra. Jag tänker jag ska ha den på ett babynest. Äggkoppar. En kråklänning. Och en blus. Som faktiskt var helt ny. Och Fredrik köpte sin bok. Så köpte jag den här. Så det var det som jag köpt idag. Köpa nya också. Va? Köpa nya. Solglasögon? Ja. Vadå då? Trivs du inte i dem? Jag vill ha på mig, men... Vi får se hur vi lyckas packa allting på måndag. Det är måndags problem.